Vi håller på med modernismen och det låter ju som det är en ism, men det är det egentligen inte, utan det är ett samlingsnamn för en hel massa olika ismer. Och nu ska vi köra som galningar på motorcykel full fräs genom några av alla dessa ismer som finns inom litteraturen. Ja, och jag säger några därför att det finns jättemånga olika litterära ismer. Vi kommer inte prata ett dugg om konkretismen. Vi kommer inte att prata om imagismen heller. Inte om lettrismen. Men vi kommer att prata om nästa lektion. Två stycken ismer. Nämligen expressionismen och futurismen. Och bägge de här två finns i såväl konst som litteratur. Vi börjar med expressionismen. Expression, känsla, det känner ni igen. Och expressionismen, den handlar om att den subjektiva upplevelsen, den är allt. Den yttre verkligheten, den är ingenting. En exakt avbildning av en miljö kan ju aldrig återge hur den känns. Utan en sann bild eller dikt måste liksom stuva om verkligheten så att man får fram känslan i det. Och för målarna, och det här var en stark, eller ska vi säga expressionismen var stark, eller många konstnärer tog till sig den just i Tyskland, där handlar det om man öser in och ut känsla i sina bilder för att uttrycka det man uppfattar av och upplever av till exempel ett landskap. Ja, man kan prata om sådana här saker i skolan också. Nu är vi i arbetsrummet, det kan väl passa bra. Och då var det tysk expressionism som visade mycket känslor i konsten. Till Norden kom expressionismen i litteraturens väg framförallt genom Per Lagerkvist. Och då känner ni igen att ni har läst Dvärgen av honom. Men den var väl inte så expressionistisk? Nej, det kanske den inte var. Per Lagerkvist, han skrev många saker och hade många strängar på sin lyra. Men lyssna på den här dikten. Den heter Ångest. Ångest, ångest är min arvedel, min strupes sår, mitt hjärtas skri i världen. Nu styvnar löddrig sky i nattens grova hand. Nu stiga skogarna och stela höjderna så kargt mot himmelens förkrympta valv. Hur hårt är allt? Hur stelnat, svart och stilla? Jag famlar kring i detta dunkla rum. Jag känner klippans vassa kant mot mina fingrar. Jag river mina uppåtsträckta händer till blods mot molnens frusna trasor. Ack, mina naglar sliter jag från fingrarna. Mina händer river jag, såriga, ömma mot berg och mörknad skog, mot himlens svarta järn och mot den kalla jorden. Ångest, ångest är min arvedel, min strupes sår, mitt hjärtas skri i världen. Starka känslor, mycket oro, ensamhet, ångest och väldigt mycket expressionistisk dikt uttrycker just det här. Men Per Lagerkvist skrev mycket annat också. Och det ni ska läsa av honom till nästa lektion, det är en novell som heter Far och jag. Den är väldigt, väldigt annorlunda. Men fundera på om det finns uttryck för samma typ av känsla i den novellen. Det ska vi prata om på lektionen. Och i så fall hur Lagerkvist arbetar. Nu kan man ju säga så här att expressionism och ångest och så, ja, det måste man bara vara ångestfylld hela tiden. Nej då, det måste man inte alls. Och ett exempel på någon som inte var det, alltid i alla fall, det är Edith Södergran som är den andra, kan man säga, stora litterära modernismen. Inte i Sverige, för att hon levde i Sverige, Finland, och hon skrev på finska. Eller hon levde, var uppvuxen på svenska. Hon föddes i Sankt Petersburg faktiskt, men flydde efter revolutionen till finska Karelen där hon levde. Och dog väldigt tidigt i tuberkulos. Och trots att hon var så sjuk så skrev hon saker som var fantastiska. Och som handlade inte alls om ångest utan om livsglädje. Lyssna på det här. Vierge modern, ett utdrag. Jag är ingen kvinna. Jag är ett neutrum. Jag är ett barn. En page och ett järvt beslut. Jag är en skrattande strimma av en schalakans sol. Jag är ett nät för alla glupska fiskar. Jag är en skål för alla kvinnors ära. Jag är en steg mot slumpen och fördärvet. Jag är ett språng i friheten och självet. Jag är blodets viskning i mannens öra. Jag är en själens frossa, köttets längtan och förvägran. Jag är en ingångsskylt till nya paradis. Jag är en flamma, sökande och käck. Jag är ett vatten djupt men dristigt upp till knäna. Jag är eld och vatten i ärligt sammanhang på
fria villkor. En annan slags expressionism. Hon finns också med i den antologin. Ni ska läsa en dikt av henne till lektionen. En av hennes mest kända. Som också handlar om vad det är att vara människa. Och framförallt vad det är att vara kvinna. Fundera över den texten. Vad den säger och vad den betyder. Och vill ni läsa mera om de här Per Lagerkvist och Edith Södergran, så gör det i litteraturhandboken. För där finns det mycket biografiskt material om dem som kan vara bra att ha med sig när man läser. Och som är spännande att läsa om, för det är spännande personligheter. Hör du den här bilden? Ja, det är faktiskt det som konstnären vill att du ska göra. Den är gjord av en italiensk futurist, Umberto Boccioni. Och den här tavlan heter Stadens ljud, och den vill försöka uttrycka i konst hur en modern stad låter, allt liv, allt aktivitet, allt framåtsyftande. Och futurismen, det var en rörelse som just tog fasta på framtiden och på det moderna, som häcklade alla kulturtraditioner och sa att bilar är mycket snyggare än antika tempel och bränn alla bibliotek, nu är det framtiden som gäller, futurismen. Stor i Italien, men också stor i Ryssland. Här kommer en bild av en kvinnlig rysk konstnär som har målat, gjort den här bilden av en cykel. Och man tänker att cykeln var rimligt modern, i alla fall när den såg ut sådär. Och ni ser ju liksom hur snabbt det går med den här cykeln. Kraft, fart, flöde. Inget hämmande liksom konventioner eller logik eller meningsbyggnad eller klassiska ideal, utan nu är det framtiden som gäller, fort som bara den. Så här skriver Marinetti i det första futuristiska manifestet. Vi vill förhärliga den aggressiva rörelsen, den febrila sömnlösheten, språngmarschen, sartomontalen, örfilen och knytnävsslaget. Vi påstår att världens härlighet har berikats med en ny form av skönhet, hastighetens skönhet. En tävlingsbil med motorhuven prydd med stora rör som liknar ormar med explosiv andedräkt. En vrålande bil som verkar driven av maskingevärsskott är vackrare än Nike från Samotrake. Ja, det är väldigt aggressivt och häftigt manifest, och det är precis det det blir också med futurismen. Det blir ett väldigt fokus på det aggressiva, det våldsamma, och det är väl ändå rätt tveksamt. Därför har futurismen kanske inte den bästa ryktet, i alla fall inte bland i litteraturen, när det kommer sig framåt. För vilka är det som fastnar för det här? Ja, det är framförallt italienska fascister. Med en mycket bedrövlig kvinnosyn och bild av mänskligheten där den starka och den våldsamma med all rätt ska regera. Fast alla futurister var faktiskt inte riktigt av denna art. Den som ni ska läsa, han var också räknas som en av de stora futuristerna. Levde inte i Italien men i Ryssland, som är det land som också präglas mycket av futurismen. Han heter Majakovskij, och en av eleverna förra året sa om honom att han var en riktig hunk. Det tycker jag ni kan fundera på. Det ligger mycket i, tycker jag. Majakovskij, den store futuristen som vill se verkligheten och mänskligheten i ett nytt ljus. Och som skriver inte så mycket om våld och förhärligande av det, men om kärlek och om nya möjligheter. Han trodde stenhårt på revolutionen. Han menade att det skulle bli ny tillvaro för många människor. Han åkte ut med på sådana här konsttåg som han faktiskt hade under den ryska revolutionen. Och skickade säkert till de omkringgivande stående böndernas stora förundran ut lappar med sin poesi genom dörrarna på såna här vagnar i tåget. Han och en futuristisk fotograf. Fotografer skickade ut bilder och han skickade ut dikter, och de tyckte att det var världens grej. Ja, det gick inte så bra för Majakovskij. Inte för revolutionen heller kanske, kan man säga. Men Majakovskij, han blev så småningom ganska besviken på hur den ryska revolutionen, som hade så mycket framtidskraft, hur den utvecklade sig. Den ryska revolutionens företrädare blev också rätt besviken på Majakovskij, för de tyckte inte alls att han gick i rätt ledband och att han sa rätt saker. Och Majakovskij slutade faktiskt med att ta sitt liv 1930.
Men dessförinnan skrev han mycket fantastisk dikt. Och ni ska läsa en bit ur den enormt långa dikt som blev hans genomslag, som heter Ett moln i byxor. Det är väl en cool beskrivning. Fundera på hur ett moln i byxor ser ut och vad det säger om den man som beskriver sig som ett moln i byxor. Det måste vi prata om på lektionen, eller hur? Och bilderna kommer som vanligt från Wikimedia Commons. Vilket guldställe!